Jag lutar mig tillbaka mot tankebilen så här. Gå fram, fort och bestämt. Upp med armarna. Do you speak English? Da! I think it means yes. This is unfortunate. Yeah, it's very unfortunate. Can you get down on your road now? Lay down. No, I'm sorry. It's not possible now. What? Why can't you lay down on the ground? It is gasoline on the ground, and I am having a cigarette. Smoking at the Yes, this might explode. Välkomna. Funkar allt ljud här. Vi har kidnappat stackars folktro kunniga personer. Det är ivriga. Jag älskar när spelare är ivriga. Jag älskar ännu mer början på förra avsnittet. Kan du inte anpausa saker? Jag blir så otålig, jag blir så nervös. Eller vad så. Jag var ju nervös. Ja. Nej, men hej och välkomna till 15:e avsnittet blir det väl, om jag har räknat rätt. Om jag inte räknar helt åt helvete. Kommit rätt långt ändå. Med tanke på allt. Jag heter Daniel Ros, kan jag säga, presentera oss. Med mig så har jag här Dirtman. Frank Isaksson. Om vi tar en lite snabb enmeningsrecap. Vem är din filur? Han är en före detta flygvapenofficer som har fastnat i Skandinavien och har väldiga problem med att vara befäl. Hade gärna varit hemma. En mening. Ja, men jag andades inte emellan. Ja, Trigger Henry till höger om Dirtman. Vem är Trigger Henry? Victor Loreen spelar sig. Ja, Trigger Henry är en unsett agent på vift. Bra sammanfattning. Sneaky nedanför mig spelas av Patrik. Sammanfatta Sneaky. Ja, precis. CIA, en man med ett hemligt uppdrag. Gott. Till höger om Sneaky har vi Weiner, spelad av Theresia. Jane är en soldat i brittiska armén som gillar det goda i livet och försöker hitta det positiva i misären. Som choklad. Ja. Jag tror det är det vi kan sammanfatta Weiner med. Choklad. Ja, det är lite sant. Ni skulle få helt olika sammanfattningar för att fråga andra karaktärer. Om de olika karaktärerna. Men det är gott. Nästa gång vi presenterar kanske vi ska presentera varandra. Ja, det hade varit kul. Ja. Vi kan ta upp Foundry här. Så. Se hur det står till. Nu är det som så här, tyvärr, att vi har en man back här lite. Jag förklarar vad snart. Vi är uppe i Smedjebacken här. Som ni kanske ser. I Smedjebacken? Längst upp på kartan. Jag tror jag har gjort lite modifikationer så att det ska funka också här. Vem vill göra en recap? Vad hände förra gången? Förra gången satt vi på bryggan. Vi hade tvättat oss, vi hade ätit. Vi hade haft en liten kumbaya vid en brasa. Vi skulle dra. När helt plötsligt en man kom fram. Såg lite new age ut. Eller typ fantasy-lajvare med dålig budget. Med så här kycklingvings skelett runt halsen i halsband. Så vi pratade med och vi gjorde en liten trade med godis eller choklad, gammal kexchoklad i utbyte mot rökt kött eller torkat kött. Så pratade vi lite om oknytt som han pratade om och presenterade en dryck som han gjorde som gjorde att man kunde se de osynliga varelserna. Och det gjorde då att vi började prata om den nakna kvinnan som vi har sett som ger oss huvudvärk.
Och att ur gruvorna eller grottorna eller så kommer oknyttet uppifrån. Och vi hade ju fått att den här kvinnan skulle ha kommit uppifrån en gruva, tror jag. Så vi dök in lite i diskussion där, medan Dirtman var väldigt missnöjd över de här diskussionerna. Men han var ju klart en sån här person som var duktig på spegling. Vi visade tecken på svaghet. Vi pratade om våra psykoser och grejer. Och han repeterade ju bara och fick oss att höra det vi ville. Så han fick oss att tro att det är vättar och tomtar och troll på loftet nu. Nu har ni gått på det. Fattar väl ni själva att det inte finns några tomtar? Va? Ja. Vi försöker bara pumpa allt det är ett hemligt vapen vi ska desarmera. Inga tomtar. Nu får ni skärpa er. Nej, inga tomtar i alla fall. Men Jane drack den här drycken ändå, för vi skulle ju dumpa av honom. Han ville absolut inte tillbaka till Sala, för där har han varit. Men istället tog vi med honom till Smedjebacken. Ja, vi tar ju med honom till Sala. Han var lite skeptisk. Ja. Men sen så skulle de andra, Trigger, Henry, Sneaky och Dirtman, gick ut för att leta efter bensin till vårt fordon. Under tiden satt Jane och Malte i vad det nu heter. Ja, i våran fordon. Sen kom de på att de skulle ut och leta efter en bok. Medicinsk bok, tror jag. Eller? Det här känner inte jag. Jo, men det var därför vi begav oss ut. Jag minns bara att ni kom på att ni skulle hämta en bok. Ja, ni skulle hämta bensin. Vi skulle väl ta en... Ni letade väl efter ett sjukhus eller något sånt? Ja, för vi ville ha liksom en medicinsk dictionary. För vi höll på att identifiera tabletter också. Som var klortabletter. Och sen stötte vi ju på varann runt samma hus när ni letade efter ett sjukhus. Och då hade du fått någon sån här psykos igen. Ja. Oklart varför du skrek om att det var något farligt sjukhus där vid, eller vad det var. Jag minns inte riktigt. Nej, jag minns inte heller varför. Jag fick en stress. Du var stissig där i alla fall när du kom till sjukhuset. Det var väl för att du drack hans vätska. Och det var ju inte det enda du drack. Som vanligt. Nej, jag kommer inte ihåg. Men det var jobbigt i alla fall. Minns jag. Just det, och Malte har ju samma logga som de i kyrkan hade. Ja, precis. Så att det verkar ju vara någon komplott, någon konspiration här. Ja, jag säger ju det. Mm. Och vi är väl kvar, Jane. vi är väl kvar i det här huset där vi hittade en massa döda personer i. Mm. Ja. Och 1 liter bensin tror jag det var också vi hittade. Ja. Sökte vi igenom hela det här huset? Är vi färdiga där, eller hur var det? Jag tror det. Och vi gick ut till garaget och Ni har rannsakat igenom snabbt efter värdefulla saker. Det är väl det ni är inte väl helt upp och ner på allting. Nej, men själva den mansionet i alla fall med gård har vi väl i alla fall någorlunda sökt igenom. Mm. Och det var kanske det sista som hände, för jag för mig att vi började vända våra jag missade säga, det ligger ett kuvert i han som har skjutit huvudet av sig också. Ja. Just han har skjutit sin familj. Och det är ett hej då och farväl. Förlåt. Ja, om man sköt ihjäl dem så då kan jag förstå att han säger förlåt. Men om det är något mer bakomliggande, typ förlåt, det är jag som har experimenterat och orsakat den här krisen världen över. Jag har varit med och experimenterat fram det här hemliga vapnet. Jag tror inte vi har sån tur. Jag är lite osäker, var befinner ni er just nu? Ni försökte gå vidare ner mot stan, eller? Jag tror att vi började vända blicken mot byn, eller mot stan. Ja, det här är ju utkanten fortfarande här. Och då har jag för mig du bröt. Ja, jag är osäker. Exakt har ni inte skrivit upp mer detalj. Jo, men jag vet att vi gick från herrgården för det var en sån här trädgårdsgnom som Malte offrade en kexchoklad till. Och sen gick Jane förbi och tog den och började checka upp den medan vi gick. Vi skulle väl gå till den här byggnaden som ni trodde var ett sjukhus.
Ja, så kanske det var, ja. Ja. Och ni möttes upp där. Men grejen är väl den också... Eller var det inte här? Nej, här. Det var det här som var det ni trodde var sjukhus. Alltså du pekar på grejer, men du har världskartan framme. Jag kan bara se världskartan. Ja. Nej, men jag kan inte peka på någonting. Nej. Ni ser inte mig i min markör. Jag vet med här i rollspelet menar jag såklart. Jaha. Mind game. Så var det. Jag hittade ju aldrig till sjukhus, för jag gick vilse och då fick jag stress. Okej. Så Jag har för mig att det här huset som ni sammanstrålade vid. Är det sjukhuset? Men vi hittade ingen medicin. Nej, ni hittade aldrig något sjukhus? Ja, så var det. Men typ, det var ju det vi var på jakt efter. Yes, och när kom ni igång? Ni höll på att testa piller på säkert Malte också. Klortablett. Säg inte att vi gjorde det. Vilket samband var det? Det var det innan eller efter huset? Ja, det var innan. Det var i bilen. Det var när de var iväg och letade bensin. Då satt Malte och Jane och testade lite tabletter. På upprådan av Dirtman. Skyller du på befälet nu? Ja, men det var ju faktiskt en order att testa det på honom. Jag förutsätter att vi inte har den här diskussionen, utan vi är mitt i smeten. Så vi håller på den, tror jag. Men det var ett par piller jag inte kunde identifiera för mig. Och det var därför som jag ville hitta en medicinbok. Och det är därför jag letar efter vårdcentral, för att gå igenom den och se om vi hittar en sån bok. Yes. Ja, shoot. Ni befinner er utkanten av Smedjebacken då, alltså. Jag är ungefär på kartan var ni är. En liten välansad villa där. Och det är rätt mycket ruiner runt omkring. Så fortfarande pyr lite omkring. Av någon anledning så är den här beskonad. Vad gör ni? Ja, vi skulle kolla efter en vårdcentral eller något sånt. Har vi kommit överens om, va? Ni går vidare in mot Smedjebacken. Bensin, eller mera alkohol var det väl vi skulle ha, va? Ja, precis. Ja. Vi får hålla utkik efter det ena på väg till det andra. Ja. Slå en spot här då. Om ni går i grupp, för ni kör inte bilen längre här, antar jag. Vi har väl ställt den någonstans. Winer skulle ju vakta den. Att den är i säkert förvar. Men Winer, vad gör du här? Men alltså vi ska... Den skulle ju vakta bilen. Ja. Jag känner mig så långben med det som kör. Ja, precis. Ja, men vi håller ju lite koll. Lite så här... Jag börjar titta mig omkring lite. Men vi höll på att identifiera de här pillerna som vi hittat. Vi vill ha en medicinsk bok. Jaha, det är klart att det var ju... Visst, du skulle ta reda på vad det var för piller, så det är ju bra. Men nästa gång du får uppdrag att vakta en bil också, så kanske du ska se till att någon stannar kvar. Ja, men då kan jag hade ju kunnat lämna Malte. Jag kilar tillbaka till bilen. Lös det här med bensin och så att vi kan ta oss vidare. Det är prio A. Och sen vad hade du? En bok för att få bok? Ja, men alltså medicinsk dictionary. Där man kan se på olika färger på piller vad det är för någonting. Är du rolig? Ja, lite sådär. Det är svårt att beskriva. Jag fattar bättre när jag har den. Då kan jag förklara bättre. Eller först identifiera bättre. Jag rullar ett spaning där i alla fall. Skulle alla göra det eller en grupp? Vi vill ha ett roll. Ja. Och jag har kollat upp, det är passivt såklart. Det går inte att slå om det här när det är spaning. Okej. Ja, jag vet att det är logiskt så här efteråt. Men ni hittar lite längre fram här på utbygden innan ni kommer fram mot downtown Smedjebacken. Så märker du att det står en lastbil där lite längre fram. Verkar vara grönmålad sovjetisk lastbil. Okej. Ja.
Yes. Och det är lite ett par, det ser ut att vara någon som rör sig längre bort också. Ni har ju kikare nu så ni kan se sånt lite längre bort. Ja, jag plockar fram den och spanar på dem. Vi gömmer oss lite. Vi får tänka på att ni kan applicera det på slaget. Ja, men det gjorde jag inte nu. Vad ser du? Hon är med i någon walk-talk eller? Ni har väl inte batteriet om? Jag vill nog inte ens hunnit undersöka om vad de går på för batteri. Nej. Jag ser en militärlastbil där framme med någon som rör sig. Shit, vad är det? Sovjetare? Bilen ser ut att sovjetisk i alla fall. Jag trodde du skulle säga troll där ett tag, men det var skönt att du gjorde det. Vi får vara lite försiktiga nu då. Men vårdcentralen där, kan du se det om de är i närheten? Verkar vara... Ni ser ingen vårdcentral. Nej. Alltså allting är pulveriserat runt omkring oss, Jane. Det är fortfarande inte så mycket bebyggelse här än. Ni har inte kommit så långt. Hur många ser jag runt den här lastbilen? Det är 2 soldater ser ut som, och det ser ut att vara en tanklastbil eller vad det kallas för, va? Okej, ja. Om det väcker något intresse. Vi går och hämtar bazookarna. Nej, jag ska. Nej. Hur långt bort är de ungefär? Det verkar ryka motorhuven. Okej, ja. Alltså shit, ska jag springa och hämta Dirtman? Det är väl, ett antal 100 meter, för kanske 500 meter bort kanske. Ja. Finns det mycket skydd mellan oss? Så nu kikare. Det är ju massor skog och nedbrända hus. Det är rätt mycket med skog och öppna. Det är fortfarande sådana här jordbrukslandskap och sånt. Ja, okej, ja. Ni har inte kommit in mot bebyggelsen riktigt. Ja. Nej, men jag tror att vi ska försöka smyga oss på dem, tror jag. Men ska vi inte ta med Dirtman? Eller ska vi göra det utan? Och så bara imponera. Jane, vad har du gjort hittills? Du har tagit hand om saker själv. Ja, det här är inte ett problem. Nej, det är inget problem. Vi löser det här. Shh, vi löser det här. Okej. Hur många var de, Henry? 2. 2, okej. Så räkna med att de är minst 3. Minst 3, tar vi varsin. Det är bra. Okej, då börjar vi smyga. Ska vi smyga åt varsitt håll här nu för att cirkulera och flanka dem? Ja, precis. Låter bra. Kan vi göra. Jag tar mig upp till träden där borta. Ja. Vi gör så här, du går åt det hållet, jag går åt andra hållet. Du, Henry, du stannar kvar lite för får du syn på en tredje. Är det bara ni 2 som gör det? Det är väl bättre att Sneaky stannar kvar. Han har ju sikte på byssan. Det är sant. Okay. Jag kan stanna. Sneaky stannar. Shit, alltså förresten, Henry, hur mår du? Är du up for fight? Fit for fight? Ja, det ska jag vara. Ja. Det är en rätt mycket raksträcka där längre fram där den står. Parkerad lite vid sidan av vägen. Hur approachar ni? Jag försöker hålla mig bakom så mycket skydd som möjligt och så lågt som möjligt. Det finns på högersidan så är det jordbruksfält och på vänstersidan så är det rätt mycket skog och buskage och sånt. Ja. Har vi inte, vad heter sånt när man kläder som... Kamouflagekläder? Kamouflage, precis. Ja, jag har det i alla fall. Jag har det. Frank biter läpparna för att säga någonting. Nej, men om Jane, om du smyger i skogen så smyger jag i diket längs vägen. Jag försöker täcka er så länge. Shit, fan vad kul. Nu är vi taggade, eller hur? I diket, alltså så här, jordbrukad mark, det är ett öppna fält. Ja, men men du springer längs diket längs där, då är det lite buskage där. Du tar högersidan och hon tar vänstersidan då, eller? Ja. Och sen, men då kan jag dra in er, tror jag, här i så fall. Är diket onormalt grunt, eller? Och när jag drar in er, så ni får prata upp er innan, för sen kan ni inte prata upp er efter. Vad ni säger då till
stackaren som är kvar, vad ni är för information till honom. Ja, men du, Snick, om du, eller Andrew, du får väl kanske snipa om det finns möjlighet. Du får väl liksom väga av. Skjut inte för fort bara. Vi måste hinna fram. Ja, det är lugnt. Jag har bara en kula kvar så jag kommer ta det väldigt försiktigt. Ja, och den sätter du. Ja. Bra. Vilket gevär använder du? Använder du jaktgeväret vi hittade eller? Nej, jag har faktiskt en kula kvar i båda. Ja, okej. Ja. Så tekniskt sett så har jag ju 2 kvar då. Ja. Men ja. Får jag hitta lite ammunition till dem då? Ja, det hade varit bra. Annars får jag nog börja ta dem med en av Det kalascher. skulle vara fulladdade nu. Jag ser ut att ha magasin 30 där. Okej, lycka till nu då. Ja, lycka till. Ser Ser ni någonting ingenting. här? Ska man inte få kunna se vad lastbilen är? Det ser du, den står där på vägen. Nej, Ja, jag du ser ser ju inte. Jag har fått informerat för dig. Du kan sätta dig innan, så. Ja, där ser jag nu. Yes. Jag ser inte lastbilen. Den må jag ju se. Du vet vad det var i alla fall. Okej. Yes, där är jag. Ja. Ska jag börja här uppe? Du står inte där, Patrik. Jag sätter det så att du är med i scenen bara. Det gick inte att sätta det längre utanför. Okej. Men jag måste nog ta mig närmare i vilket fall som helst om jag ska kunna nå dem. Du skulle kunna sätta det här. Eller från vilket håll kommer vi? Om du sätter det här nere nära vägen här vid skogen. Ser ni där jag pekar? Får vi börja röra oss? Ja. Men så här nära, då får ni börja slå. Vem har lägst? Vi spesar då innan du slår nu. Hur nära ni ska vara ni lägger i ambush. För det blir svårare beroende på hur nära ni vill komma innan ni ambushar. Jag vill komma åtminstone en... Dit tänker jag. 30 meter i alla fall. 30 meters 3 rutor då. Ja. Det är inte mycket. Du får ju plus på slaget på grund av skog, så plus 1 för infiltration där. Och du får plus 1 för dina kläder. Ja. Mm. Vad ska jag slå? Jag har glömt av. Spaning är det, men jag ska bara kolla för en gångs skull så vi gör huset. Spaning bakhåll. Hur många häxade? 2 till 5 häxade, 0. Då får ni plus 2 totalt på slaget. Okej, det är båda två som får plus 2. Ja, på grund av kläderna och på grund av skogen. Ja. Och på grund av avståndet. fatigs. Ja, det är fatigs kläderna. Ja, och sen Kamkläder. infiltrator och sen så skogen, så det är plus 3 då. Ja, plus 3 får du, ja. Precis. Då så. Oj. Där. Men då kan ni komma upp till 2 rutor nära. Om ni så vill. Okej. Varför står ni inte sådär när jag är med? Det är bara för att du står och tittar på oss. Men då behöver jag inte gå, då bara förflyttar vi oss fram tills vi är 2 rutor ifrån nu då. Yes. Vet du det där med prestationsångest när de står och tittar på en? Ni fattar att jag inte kommer tro på er om ni lyckas. Nej, vi hade bara otroligt tur att hitta den bara ståendes. Det är ett tält här uppe, såg jag med. Ett trasigt tält. Nu ska vi se här hur många rutor det är, för jag skulle vara 2 rutor ifrån. 2. Är jag tillräckligt där i buskaget, Daniel? Ja, det tror jag väl. Ja, bra. Mm. Det är ni som får agera. De håller på och meckar och kliar sig i huvudet och det är någon som tänder på cigaretter och står och röker också. Men de har inte, en mekar och en står och röker, och de har liksom inte riktigt vapnen uppe då, eller? Nej, det är ingen som... Nej, precis. De håller på runt axeln. Mm. Vi stannar lite bara för att spana om man kan se någon mer, till exempel om de tittar in i förarhytten eller där omkring, som om att de tittar upp på någon eller pratar med någon. Nej, inte just nu, nej. Väntar ni? Men vänta lite, gör jag. Vad gör Henry? Ja, jag tar sikte på han som står vid nosen.
Jag siktar på den andra som mekar. Nej, jag kan inte hålla mig. Och om det tar för lång tid, men då tänker jag skjuta. Han längst fram då? Ja. Ja. Jag skjuter på han som är längst fram, har jag tänkt att sikta in mig på. Ja, nej, du vill inte... Okej, du har siktat in på han som är längst fram och det är Tere också då. Så när hon skjuter... Nej, jag är på sidan. Ja, men han mekar inte. Okej, jag kan visa otydligt. Han står vid motorhuven den första. Ja, precis. Ja. Och så står och han mekar där vid sidan av. Nej, han vid sidan av mekar inte. Han står och röker. Ja, det är han står det. Ja, men jag siktar in mig på honom. Okej. Och då är det Tere som blev, eller Jane som blev otålig och skjuter först då. Yes, men jag tänker skjuta typ... då får jag vill inte skjuta ett dödligt skott, utan jag vill bara skjuta liksom typ i axeln eller liksom lite... Då får du cold shot, då får du -2 tror jag om du ska... Men du kan sikta fullt ut i alla fall. Hur många plus får man för sikta? Det är ingenting, alltså du får inget minus, men du kan få plus ifall du har ett snipersikte eller sånt där skop. Okej, yes. Men det har inte ni. Nej. Men vi lägger till en eldhastighetstärning. Men jag tänker att Tere skjuter först, tänker jag. Eftersom hon är den som var otålig. Yes. Ska du göra cold shot någonstans på en kroppsdel? Yes. Vilken kroppsdel? Deadly i alla fall. Men jag skjuter nog i smalbenet eller typ vaden eller någonting. Underdelen, så att det inte är någon artär. Okej. Då slår du -2 på slaget. Men får inte plus för att jag aimar? Du får inget minus för att du inte aimade. Men du får minus för att du siktade på en kroppsdel. Okej, skytte. Jag ska bara ha ett skott. Då klicka i eldhastighet 1, va? Nej, du klickar inte i någon eldhastighet. Okej, då slår jag. Oj. Med -2. Nej, jag slår om. Men det var så bra slag. Typiskt. -2. Där, nu slår jag. Äsch. Det var ju mycket sämre. Jag skjuter tanken, det exploderar. Du kan ju pusha det fortfarande. Ja, jag pushar det. Min M16 exploderar istället. Ja, du tar en skada på vapnet, men du missar ju. Det är lugnt, vi har fler sådana. Ja. Men då skjuter jag då. Ja. Det var ju desto bättre. Extra träff. Ja, men han går ju ner. Och du sköt i armarna. Stackare. Jag skjuter väl av en arm där till och med. Brapp. Stay still! Och då så kan jag... Vänta lite. Se, du har inte ens behövt gå in i stridsmode. Jag hatar stridsmode. Sådär. Nu kommer du med i streamen också. Välkommen Jon Hintpalu som kör en SLP för tillfället här då. Hej på dig Jon. Hej. Jag vet inte om du har hört någonting innan. Du har inte lyssnat på stream. Nej. Det är som så att du har stått utanför rökt här vid din bundsförvant som har meckat. Han har blivit skjuten precis och fått armen avskjuten. Det viner skott omkring dig. Och så hör du på någon brittisk stay down motherfucker. Vad gör ni? Jag har en fri SLP som är fri och agerar själv här. Jag är alltså... oj. Stabilt. Jag är pinnad, skjuten i armen och... Nej, din kamrat är borta. Han har fått armen avskjuten och han är väck. Det bara sprutar blod om honom. Han har gått ner. Det har vint ett skott förbi dig där du står och röker och du har inte tagit upp vapnet än. Och de skriker åt dig på något främmande språk. Om man lyfter upp armarna då kommer jag gå fram rakt mot honom med siktat vapen. Jag försöker backa mot tankbilen. Jag lutar mig tillbaka mot tankbilen så här. Jag går fram fort och bestämt.
Jag pekar mot Ivan. Upp med armarna. Do you speak English? Da! I think it means yes. This is this is unfortunate. Yeah, it's very unfortunate. Can you get down on your road now? Lay down. No, I'm sorry. It's not possible now. What? Why can't you lay down on the ground? It is gasoline on the ground, and I am having a light cigarette. Smoking at the Yes, this might explode. So Get the fuck out! Please be careful. Ivan was also smoking. Wait, I must fix God Ivan. damn it! Henry! Ja, jag har smugit runt. Så jag kommer upp bakom här. Nej, men jag tar väl tag i nackskinnet på ryssen och knuffar ut han mot andra sidan vägen. Den levande eller den döda? Den levande, han som står och röker i bensinen. Ja, det är bra. Jag försöker skaka av mig lite grann sådär och inte bli utknuffad så mycket från den fina bensinen. Det ser ut som att jag håller på att tappa cigaretten lite grann så. Ja. Men jag som är så här högt utbildad vetenskapsman är inte alls rädd för det där. För Dirtman har ju hört skottlossningen nu i alla fall. Ja, men jag startar motorn och börjar köra järnet däremot. Mina underhuggare är ju uppenbarligen i fara, så att jag kommer blåsa med Blazing Cells här. Do you want to buy gasoline? Yes? No, we're just gonna take it, you know. It is not for taking, it is for burning. What? Or buying. Buy or burn. You choose. Okay. You can't negotiate with us, you know. We have you pinned down. Yes, but you have no gasoline if I do not. It is dangerous. Bra. Jag försöker hoppa på honom. Vad sa du? Wrestla. Jag försöker hoppa på och wrestla. Crawl-kamp. Har du disarmat honom än, eller? Nej, jag har inte vågat vara i nära honom. Jag har en automatkarbin som hänger så här på ryggen också. Men det är cigaretten du är ute efter, antar jag. Det är cigaretten. Det verkar farligast. Bra. Ska jag köra en brawl? Nej, men vill han släppa den så släpp den, för bensinen kommer inte explodera ändå. Cigaretten är inte tillräckligt för att antända bensinen. Det är inte, jag verkar inte Jane ha fattat det här. Nej, men ta min cigarett då. Ja, lyckas. Jag tar den. Jag bränner mig. Jag blir skitförbannad på den och kastar ner den och stampar på den riktigt våldsamt. Jag sträcker mig. Jag gör något lite dolt här, försöker jag göra, om det går. Vad är det dolda du gör? Ta fram min tändare. Ja, du får en kolv i bakpannan. Jag tänkte att du kanske inte ser det eftersom du står bakom mig så. Ja, nej, men gör du någonting fuffen så får du en kolv i bakpannan, vilket fan som helst. Ja, men jag blir liksom bortbrottad och försöker liksom ta fram någonting. Det är ju hon som drar det, men det är inte jag som gör något. Det tänker jag. Men au! Did you want to buy? No buying from Russians. Just taking. There is no key. You cannot transport this. We are just gonna take what we need. You could have more than you need if you negotiate. If you just take, you take what you need. Okay.
Okay, do you have anything more in another plane? We just take this one. You cannot drive this one. It is Why broken. not? It is broken. But we can fix. No, no, you cannot fix this. I can fix this. Yeah, get me your weapons. Oh, I'm sorry. I surrender. But you can buy some gasoline from this. Yes. Jane, Ja, ställ ut han på fältet där så vi kan hålla uppsikt på han. Jag vinkar till Drew att han kan komma ner också. Okej, jag bara tar ser mig. ut som en älskare. Jag säger något på ryska. Lite grann till Ivan. Du kom med där, Frank. Tack. The Darkman. Henry, kolla ifall den andra personen är död. Och ifall om han har Vad händer här? You want to buy gasoline? Henry, rapportera. Ja, vi har en tankbil här med det vi behöver. Snyggt jobbat, det var ju precis vad vi sökte. Härligt. Ja. Hur många fångar har ni? En trilskandes, en blödandes. Döda av den blödandes och så tortera den andra till han säger något vettigt. Hur hade jag sköt ut? Han ser nog död ut, eller hur? Ja, han ser väldigt död ut. Jag kryper upp i kanontornet och siktar på han som står där och ser lite skum ut. I'm a businessman. Easy now. Kanonen är riktad mot huvudet på dig. Yes. I understand. You want to buy with bullets, I understand. It is a strong arm. Yes. Nu får honom att snacka. Ta reda på vad de har närmsta påfyllningsställe och vart han var på väg. Ja, det är väl Drew som är expert på... Ja, Sneaky. Gör honom blödandes. Alltså... Klipp hans tung. Det är nog bättre om Vad händer? om Jane gör det här. Lös det där nu. Kom igen. Se till att han snackar. Det är din tur, Jane. What do you want? You can buy stuff. I'm available for discussion. Yes. Listen, yes. dude. Listen. Yes. Yes. I listen. Get I down have on very your good knees, ears. Okay? Get down on your knees. Yes, knees. Yes. Good Yes. knees. And hands are upon your head. Yes. Of Yeah, course. behind Yes. your head. Yes. Drew, Great. kolla ryggen på så att det inte är någon som kommer och överfaller oss. Han kan ha kompisar här. Det kan jag. So, are there any more around here? Ivan. Ivan, but who's Ivan? He's lying there. He's. Oh, the dead guy. I think don't trust him. He's a treacherous bastard. He might be pretending. He looks pretty dead. Yeah. Yeah. Oh, good. Thank you. You're welcome. Yes. So, where were you heading at? May I point? Yeah, where were you headed? That direction. Yes. Okay. You see the road. Yeah. Yes, Bad road. yes. When do you stop at that road? I stopped when the machine broke down. Yes. Yes. I mean, sir, what is your mission? To transport gasoline To to where Ivan points. I drive, Ivan points. You go that know. way. Ivan says, go that way, and I go that way. Yes. yes, but Kanonen you knew. börjar röra sig lite mer sådär mot magtrakten på honom. Okay. You have to Daniel? cooperate, or you will have a bullet in your Hur mycket- stomach. Yes. I understand. I try to Hur full cooperate. verkar den här tankbilen vara? Do you want to buy Det gasoline? går It is upp the på... most cooperative För att thing I can say. det ser du inte utanpå. Yes. Nej, men om man I'd like ställer to lite buy grann på... gasoline. Hur mycket vikten Yes, what eller do you hjulen really- sviktar eller vadå?
Nej, jag tänkte mest om man bara knackar You i like- tanken. What do you Ah. want like, by Den information? verkar inte full, det verkar den inte vara. Vad sa du? Det verkar inte full, det verkar den inte vara. Nej. Okay. You will get in exchange your life, okay? My life. That's a good Yes. thing to have. From me you will get your life. Yes, Okay. thank you. What do you want from me? I want information on where you were heading. This is Sweden, yes. Yes. It is a very, very harsh, poor country with few road signs. But I might be able to give some information, yes. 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 Jag ska se här. Henry söker igenom liket efter kartor och annat som är bra. Ja, jag kollar igen. Weiner, vad har du för märke på cigaretterna? What's Är det kommunistpuffar? Det lär det vara. Ja, det är kommunistmärke. Släng då. Can you throw me your cigarettes? Yes, wait a second here. I'm just gonna fetch the cigarettes, okay? Here. Yes. När han stoppar handen innanför tröjan så rör sig kanontornet igen upp mot huvudet igen. Jag tar dem. Om du sträcker fram dem. Ja. Jag tar den. Jag låtsas som jag ska knyta mina skor, ta upp en sten och så ställer jag mig upp och så ser jag ut att kasta någonting och så gömmer jag cigaretten innanför mina kläder. Good stuff. So, where were you taking this truck? Smith. Jag backar in till bilen nu där tanken, alltså där pipen på tanken verkar vara. Och sen hoppar jag ut och börjar fylla på vårt fordon. Om det verkar vara samma sorts bränsle som vi kör på, vill säga. Ni kör ju på sprit. Det här, när ni öppnar upp och kollar till så är det här är faktiskt fin. Det är fin diesel det här. Okay, och det kan inte vi köra det. Henry, kan vi använda det här eller? Ja, borde kunna gå. Det är good stuff. Så Smith? Det är ingen destillerad sprit det här. Smithsklon. Är det bara blanda eller måste vi tömma det vi har? Nej, jag tror det går bra att blanda. Ska det vara något större problem. Han verkar veta något som inte vi vet. Smithskrov. Sklon. Sklon. Smithklon. Sklon. Ja, jag fyller på. What's sklon? Ja, ni får beslå det här. The place I am going. Slå 5D10 hur mycket ni får över. Can you point at a map? No, Ivan does maps. I do driving and fixing cars. Oj, bra, shit vad bra slag på en gångs skull. Like mysteriously appearing forest, perhaps? Is that the name? Do not anger Loesje. No. Do you cut her tongue in Russia? In Soviet? If I cut Loesje's tongue? No. No? Oh, okay. Maybe not me. No, I would never. But is I would die a happy man. If Loesje got me. Yes. Oh, like yeah, I know the Swedish term for that. Something raw. Forest raw. Yeah. Well, anyway, so you know about this woman. Do you know what's underground creatures? Oh, no. No. Okay, forget it. So what's its sklon? Yes, sklon. What's I sklon? don't know an English word. Är det någon som förstår vad sklon betyder?
Ingen som förstår ryska. Nu har det en minut innan jag skjuter honom, så får du honom lite här. You have to give us something really good. Sklon. You know, go down, Sklon. Like a bridge. No. You go down, not Downhill. Yes, downhill. In a Smith. cave. Smithy. Smith. Smith Sklon. Yes. Gruva. Yes. A cave. Or No. Mine. No. mine. No. Fråga om den hiss han menar av något slag. No. What the fuck are you talking about? What is it that goes down? Oh, and it goes up the other way. It's on a hill. Downhill, yes. Downhill. Or uphill. Are you speaking about Smedjebacken? Yes. That I But you're already here. What were you doing? What were you supposed You to do asked here? You asked me where I was going. That is Yes. where I was going. Okay. Now I answer your questions. Yes. Yes. So what were you supposed to do here? Deliver fuel To where? to Smedjebacken, like you said. Yeah, but where here? Not sure. Det är ju bas där du levererar till. Jag vet inte vad du säger. Slit in om man nu fordonet så får ni pressa ut honom på info när vi kör. Okay, you heard the man. No. Move it. Oh, move, okay. Should Go I to take the my truck? vehicle. Vad are taken. har trolljägaren tagit till vägen? Han är bakom dig, typ. Trolljägaren? Jaha, den trolljägaren. Nej, vet inte fan. Kollar Johan är i bilen. Men Han är i bilen, han verkar ligga på golvet. Det fradgar runt munnen på honom. Hörru du, trollis, vad håller du på med? Jag går dit och försöker att ta reda på vad han håller på med. Han verkar helt död. Medic, kom hit, Winer. Okej. Släpp den här tjommen nu. Henry, plocka ur honom sista infon här nu i bilen här. Trilskas han minsta lilla så bara skjut huvudet av honom. Sneaky, kom, hoppa in du med. Jag har tömt den här tanken på all diesel som finns så vi har inget här att göra. Bättre vi rör oss. Okej. Daniel? Ja? Jag kollade igenom Ivan. Hade han någonting användbart på sig? Ja, de är rätt utmärglade de här och slitna kläder och stinker svett och urin. De har ingen riktig proviant med sig alls faktiskt. Han Ivan är framme, han hade en AK-74. Okej. Och ett mag. Det var inte fullt mag ens. Nej. AK-74 har vi så vi kan gödsla med så jag tar bara magget. Ta med vapnet också, vi kan inte sälja dem. Den här skyddsmask har de båda två med sig. Vi har inga problem att frakta vapen. Alltså vi kan starta en vapenaffär snart. Inga kartor. De har kartor i bilen och tittar in där. Ja. Så finns det en karta. Och det finns ut deras körsträckor. De verkar ha kört det mycket. Och det finns order på ryska och lite papper. Jag plockar alla papper. Och sen hoppa in bilen med vad nu soldaten heter. Så inte Jag har inte frågat den. Nej. Det har ingen betydelse, det är bättre han är no-name. Men ni skulle kunna skjuta av honom sen så blir inte kompis med den här också nu. Jag ska Vi kan liksom ta med oss en cirkus hela vägen genom Sverige. Yes. Undersöker Malte. Ja, Malte verkar helt väck. Han har ingen puls. Jag har ingen puls, då startar jag HLR. Ja. Vad händer? Han är helt Seems a bit tired. Shit! Han verkar svalt någonting. Jag försöker undersöka munnen. Ja, det är fradga och så.
Men det luktar inget konstigt. Ja, det har fått upp lite... Ja, det blöder lite vad ni gör också. Okej, går det lukta? Försöka undersöka. Det har ingen speciell doft med en kroppsdoft från Malte då. Ja, men jag försöker göra HLR för att det hände ju precis ganska nyligen, antar jag. Så försöker... Det är ni inte säkra på när det hände. Så. Men ja. Har han stoppat i sig någonting? Jag hittar inget. Ja, jag börjar dra igång. Ja. Nej, du får inte liv i honom. Jag insåg just en grej. Vi glömde slanga lastbilens tank. Den lär ju ha några liter med. Jo. Så vi backar. Och så slangar vi tanken med. Nej, Jo. han dog. Malte, han dog. Dog han? Trolljägaren? Nej, alltså Jane, kan du inte ta ut honom på och bara se om han lever ju fortfarande. Han lever ju, det är klart han lever. Bara ta ut honom. Puls, jag har ju Ja, försökt återuppliva honom. Kan du ta ut honom? Dumpa honom bara. Bara ta ut honom. Bara dumpa honom. Ja, precis som Dirtman säger. Fy fan, jag gillar verkligen Malte. Han förtjänade inte det här. Dumpa Malte nu och så tortera den här jäveln till han pratar. Medan vi slangar. Henry slangar den här lastbilen på de sista literna den har. Och sen så åker vi härifrån och skjuter sönder det sista av tanken som finns kvar. Let's go. Jag tar ut Malte. Då är på D6. 9 lite till då. Yes. Ja. Eller? Ja. Alldeles lysande. Kör någon intervju eller tortyr med stackars SLP medan ni håller på med det här. Do you want to pay me now with my life? I gave you information. I gave you fuel. Yes. Jane drar ut Maltes kropp och lämnar Henry till sovjetaren. Är det någon som kollar mig? Ja. Tyckte som att det var 2 som slangade och en som släpade lik. Så att, Ja, men vi har ju en till som kollar. ni har en till. Ja, vi är 4 totalt. Jag är ledsen då, lilla kommunisten. Ja. Ja, jag fortsätter mitt försök att förhandla här då. Ja, När vi är några meter bort så skjuter jag, ser jag till Henry och skjuta tanken så den exploderar. Men vem är det som håller koll om Henry är där ute? Drew. Men vi åker ju när vi slangar klart, börjar vi åka. Du får ju tortera honom när vi kör. Jag stirrar faktiskt lite på kroppen här så att i så fall finns det några ögonblick när jag inte riktigt är uppmärksam. Ja, jag håller ju på att ta ut Malte. Jag lägger honom till... lägger honom lite fint. Jag lägger faktiskt en kexchoklad vid honom. Nu ska vi åka. Hoppa in nu. Okej. Kan man ta kexchoklad? Nej, det är ute. Jag tittar hungrigt på kexchokladen. Och sen så gör jag lite fint. Jag säger ett par fina ord. Malte, jag kände dig några timmar. Du var en redig skön prick du. Jag kommer sakna dig. Previous prisoner. Du finns med oss. Du kommer nu bli omhändertagen av tomtar och troll. Och de kommer... Ja, men vi kör väl då utan Jane då. Vänta. Gräver du ner honom också eller vad gör du? Nej, det hinner jag ju inte. Jag plockar lite löv som en liten bukett och kexchokladen. Jag är uppe 5 timmar nu med fordonet så. Så stressar jag då. Och För säger chansen så spottar jag i riktning från Ivan. Sen hoppar jag in i bilen. Yes. Här ska inte vara några fina begravningar med några trolljägare från Sverige. Nej, jag saknar honom redan. Skulle vi gå till Smedjebacken. Får ju den här tjommen lite info nu då. Ja. Då kör jag mot Smedjeback, eller vad heter det? Nej, vart skulle vi? Sala. Ricky? Fagersta och sen Sala. Sala, va? Ja.
Yes, jag kör mot Fagersta sakta. Och förväntar mig en scen i baksätet. Jag vill bara säga att jag har behållit Maltes saker. Hans packning. Ja, jag förväntar mig inget. Men kör ni utfrågningen så kan ni andra slå de vanliga slagen då. De som gör vad. Kakvats Tebiasovut. What is your name, my friend? Slår vi ett spaning här. Nej. Så, You are going to Smedjebacken, yes? Yes. Spaning kan man inte pusha. okej. Ja, Så då var det kom inget ihåg där det. på spaning. Yes. Körna gick bra. Och det behövs ingen överlevnad så kör på vägen. Så då drar jag kort här. Or perhaps we are going to Köping. Who knows? I Fagersta. Or Fagersta. Men fortsätt utfrågningen så länge. Så Ja. fixar jag mekaniska. So you are taking my fuel to Smedjebacken. Very good. Do you want to join? We could use good people. Jane, kan du hjälpa mig här lite bara ifall att du behöver hålla honom? Okay. You know, what's your name? Piotr Piotr. Ja. It's Nikolajevich. like this. We're going away from Smedjebacken, okay? We're going away. We're No, leaving that place. yes, okay. Goodbye, Smedjebacken. Yes. Ni har brapp. Jag trycker Utanför. gasen i botten och kör. Jag kollar i kanontornet vad det är som brappar på oss. Det brappar inte på er. Ja, okej. Men Ja, ja, kolla ni kör vidare. Ni kommer ut här då. Där. Is this your friends, Piotr? No, I don't think so. We never get escorts. This is going bad for you if they were shot. It might be Ivan again. You know, never dies. Kakvas Tebiasovut. Vad är ditt namn? What is your name, my friend? Piotr Nikolajevich. Nikolajevich Piotr. So, do you know anything about Sala? Perhaps. What is Sala? You know anything about underground bunkers? Perhaps. Secret laboratories? No, I just drive a lorry. I'm a simple soldier. I'm not even a soldier. I'm just a driver. Just the driver. They gave me this gun and Ivan told me where to go. Then they stopped giving us food. Then they stopped giving us escorts. Then they stopped giving us women. Then they stopped giving us anything. And now we just drive. Ah. And So- I actually just want to drive home. So your officers left you? Don't know if they left me, but they didn't give any escorts or any good work at all. No. I'm a good driver. Yes, good driver. Have you been having any medical problems? Me? Yes. Yes. What kind? Starvation, Ah, yeah, mostly. Kind of. Choklad. Och så börjar jag skala den och så luktar jag lite på den. This is nice. You haven't been seeing things? Luesia? Strange things. You know of Luesia? Loisha? Luesia. Spirit creatures from deep forests, yes. Yeah, naked women. Or, yes, can be naked women. Oh shit. What was that? Vad var det där? Not Vad var det där? Någon som vill skjuta iväg. Dirtman! Va?
Jag bara försöker... Jag har fått felmeddelande på mitt vapen så jag försöker se vad det är som sker. Jag tryckte bara på titeln. Ja, jag sköt iväg någonting där inne. Det gick av en kula. En vårdarskott. Jag bara... Wow. Håller du på med det medan du kör? Vilka är därför? No cigarettes, so we threw them away, remember? This is my other package. Oh, okay. Don't show dirt now, Oj. okay? Den här... Va? Det mulnar till här. Det var mitt på dagen här, men det bara mulnar till. Det blir riktigt mörkt runt omkring. Ruta till. Jag måste ju slå. Nej, ni behöver inte slå. Ni kör på vägen så behöver ni inte slå varje ruta. Jaha, jag har slagit varje gång. Nej, det är obstacles och sånt. Så att jag har inte räknat med mer slag. Okay. Men däremot 2 rutor har ni kört vidare till. Och i den här rutan så börjar det mörkna till. Och det blir helt nästan svart runt omkring ett fordon. Nu är det inte så mycket tittgluggar ut och sånt här, men det är mer du som kör som märker. Och det är den som spanar då såklart. Det verkar vara flag. Alltså det är askflagningar runt omkring er. Är det... Henry, tror du att det är Fagersta som är i brand, eller? Jag vet inte, tycker jag. Eller Fagersta, menar jag. Piotr, do you know if any problems in Fagersta? We drove through here before. And it was fine? Yes. It was a long time, quite a while ago. My truck broke down. Jane, ge honom lite hembränt. Oh, okay. Do you want this or do you want that? Det är choklad eller hembränt? Ser det ut att vara bra hembränt? Det ser ut... Är det grumligt? Det ser ut som typ gulaktigt, det är lite kryddat sådär. Bränd. Yes. Okay. Yes. Here. Han är kommunist. Hade du ens behövt fråga? De är ju alkisar allihopa. Han verkar... för mycket på honom. Vi ska ändå döda honom en stund. Han verkar inte veta så mycket, Dirtman. Han är bara en vanlig förare. Det blir tjockt med aska. Det är svårt att köra för ni ser bara ett par tiotals meter framför er. You know Piotr, Dirtman here, he wants to kill you. He wants that we, yeah. So you have to give us something truthfully that they can save your life, all right? Yeah. You were talking about Sala. Yes. Yes. Ni får nog ta och slå ett nytt slag för drive där inne. Jag har gjort det. Jag inte får använda något av de lyckade jag har slagit. Nej, jag har inte bett det stå innan. Du kan inte bunkra upp lyckade slag. Så. Jo, det kan jag. Och sen inte de misslyckade. Sen väljer man en lätt operation om misslyckas med. Jag backar lite nu. Får jag slå då? Oj, jag misslyckades. Nej, men ni kom in, men ni ser inte så långt framför er. Ni börjar närma er Fagersta här då. You know what? You can take this chocolate as well. Take it. You deserve it. Yeah. Och ni ser vägspärr längre fram. Hur var det med spanen och sånt? Hinner märka det in för sent. Yes. Spanar vi igen här. Cave there, mine, right? Om ni ser det när de gör det. Hade vi minus på span? Hade vi? Ja, det är minus. Det är för drive bara. Replaced most of the other vehicles. De kommer samma minus som er, så det är samma sak. Ja. We haven't seen any officers for a long time. They're gone. Kikare. So they have abandoned you? Nej, inte det så kort driving, yes. We did all orders. Då slår jag bara rätt upp och ner. Yes. How long ago did you get the order? Eller vänta lite. Ja. Ska jag köra hardcore? Vi har kört fel på det här också. När man kör i fordon så blir man upptäckt allt innan de som går till fots. Frågar du oss om vi ska köra hardcore?
Okej, ni får en chans här då. Vi har kört fel på det. Vi har letat genom hela reglerna. För det kändes fel. Jag hittade till slut en liten not om att kör man i fordon så blir man upptäckt alltid för de som går till fots. Det är logiskt. Jag hittade aldrig reglerna, men nu har jag hittat dem äntligen. Så frågan, när ni kommer in mot bebyggelse får ni chans och vill ni kliva av innan eller inte? Alltså, hur stort är Fagersta? Fagerstay? Det börjar komma rätt mycket bebyggelse. Ja, det är mer och mer. It's a quite big town, isn't it? Let's stay here and och så sprider vi ut oss och kollar om det verkar vara besatt av fienden eller inte. Hörru du, kommunisten. Vilka bor i Fagerstay? Vilka håller det just nu? Vet jag det, Daniel? Ja, det är ni som har det. Jag har din tankrunda här. Ja, Hur många är ni här? Jag osäkrar mitt vapen och visar att jag tänker skjuta honom. Och du ser en ganska iskall blick som att nu har det räckt här liksom. Titta lite på det som att det är kul att förstå vad du sa. Piotr, vill du hålla igen informationen? Ska jag fylla i det som de inte själv berättar? Jag ger nog i det här läget mer information, tror jag. Ja, de har ju kört en daglig tankrunda här mellan de här orterna. Och det är tecken på att sovjeterna verkar ha rätt god försörsel av bränsle. För att det har inte ni haft. Det är till och med varit officerare som har fått bli tvungna att rida. Säg till kommunisten att han får att jag kommer låta honom leva om han visar oss vägen till bränsledepån. Piotr, our officer here, he will let you live if you show us to where you keep the fuel. Och om han ger oss info om hur vi tar över den. There's a lot of people there. Sala. I go from Sala to Norberg to Fagersta, yes. Det är Sala, Dirtman. Okej, men hur mycket folk är det i Fagersta? Tar du på det? How many people here in Fagersta? Vet jag det? Nej, du vet inte hur många det är. Men hur stor kommunistbas har ni? Det är inte så många kvar. De har ju evakuerat det mesta till den senaste striden. Så att du brukar få eskort normalt sett. Men det har du inte haft de senaste dagarna. Yeah, I haven't got any escort, so I think they are manned thin. But maybe some. Ta reda på den minst bevakade rutten till Sala. And you are truthful now, I try to, yes. The best way to go to Sala is to take my truck and I drive you, yes? What? Den har vi ju lämnat bakom oss för en timme eller flera timmar sedan, så att det är lite svårt. Dessutom sprängde vi den. Jag tror att du märkte när vi sprängde den faktiskt. Ja, just det. Yes, it's a bit too late for the truck. Yes, but maybe then you have to go off, not go to towns. I'm not so sure about that. Yes, because our officer here, he needs to have a reason to keep you alive, or it's do svidania. Do svidania. That will be if. So perhaps you're useful in another way. But you can go around Fagersta, yes. Vad sägs om jag hoppar ut och scoutar lite? Gör det, slå på. Ja. Ni har minus då på scouting. Jag följer med dig, Henry, medan de bevakar den här kommunisten. Ja. Jag försöker väl ge dem lite tips om hur man kan åka för att inte passera Fagersta. Men ja, men kanske 300 meter framför fordonet, något sånt. Jag bistår honom när han scoutar. Försöker memorisera de här instruktionerna som han ger då om hur vi kan åka runt Fagersta och slippa hans vänner. Det gick ju inte så bra. Använder du en plus för att jag bistår dig? Nej, gjorde jag inte. Då får du slå om. Det är smart. Ja, då får man slå om, för det har vi fått göra när jag lyckas varje gång.
Plus 1 blir då va? För bistånd. Yes. Ja, men du ser. Ja. Det är så här man ska göra. Men det är rätt kort sikt här. Här omkring ändå. Så ni har nu nära. Och det skjuter inte mot er. Det viner inte mot er. Kan vi avgöra ungefär från vilket håll? Ja, ni navigerar mot det hållet och ni kommer fram i smygande så ser ni att det ligger flera kroppar, civila kroppar ser ut som på marken. Okej. Ja. Och ni ser också att det står en man som tröstlöst gråter medan han torkar blodet och smutset från ansiktet på en pojke som ligger livlös på marken. Han kysser honom på pannan och håller upp honom i sin famn och skriker förtvivlat på någonting på svenska bortemot längre bort. För att mötas av ytterligare skott från ett kulsprutenäste som sliter igenom och gör slarvsylt av hans kropp. Innan de båda faller ner på marken. Hur långt bort är det här kulsprutenästet från oss? Ja, det är någon 100 meter. Okej. Finns det något sätt att komma runt det där nästet? De verkar inte uppmärksammat er än. Nej. Kan du se hur många det är? När ni tar upp kikare, ja, ni har sett flammorna men det är fortfarande svårt här med all aska och se mycket längre än några 30 meter stod det, och så där, va? Eller 30-50 meter. Nej, jag ser inte riktigt så noga än. Ska vi ta oss närmare och se om vi kan ta ut dem? Ja, vi får göra det. Är han ryssen med här? Nej, det är bara jag och Henry. Så att, hur långt borta är tanken eller vårat fordon? Jag hämtar Sneaker eller jag hämtar Winer tror jag. Det är bättre att ha oss med som medicin än han som inte klarar av att se blod. Winer. Håll med oss. Det är fina borta. Dirtman? Ja. Men det har jag hört det såklart. Se åt han och ge ryssen utav den spriten som Malte hade med sig. Varför ska vi ge den till ryssen? För jag tror den lättar hans tunga lite bättre. Men vi har inte tid det är det han har fått. Och jiddra med kommunister nu när vi ska ta ut ett kulsprutenäste. Så vi får göra en sak i taget då. Men sen... Vi har fått info från Piotr om hur vi kan ta oss igenom Fagersta utan att stöta på någon. Men det här är fienden som skjuter civila. Vad tycker du om det, Wine? Nej, det tycker jag inte är bra. Nej. Det är inte alls bra. Nej. Vad är det jävlar? Ja, ska vi... Your friends are killing the civilians, Piotr. They are hungry. They want kexchoklad. Ja, okej. Nej, jag hoppar ut. Sorry, I didn't understand. Ska vi köra... Vi skulle kunna göra den vanliga faktiskt. Bind fast den här jävla kommunisten här i bilen. Så tar vi... Henry och jag tar fordonet och så tar ni och snikar upp från sidan som vi brukar göra. Och så äter vi upp dem. Okej, Jane. Hjälp till här, bind fast honom då. Ja, bind fast honom. I'm sorry, my friend. Han har en kniv på sig. Va? Yeah. Look. Kolla det. Jag muddrar honom först. Du hittar ett paket cigaretter till. En trasig kniv. Trasig en fällkniv som är liksom av så. Och sen så en ganska snorig näsduk. Ja, men kortlek har du väl? Kortlek, ja. Absolut. Med lite vackra ryska kvinnor på. Så. Nej, men okej. Hade du en tändare också? Ja, det hade jag. Nej, jag tar tändaren och den hade jag konstigt stoppat i bakfickan. Den verkar ha varit i en annan ficka från början. De två tar jag i alla fall. Och sen så tar jag dina skosnören och binder dig. Japp, vi tar repet. På bara händerna bakom. Eller ja, bakom. Ja, men jag har nog skosnören. Jag är ordningsam förare.
Jag kör mina egna. Nej. Ja. Ja, knyter dig. Stay put, okay? I don't seem to have any choice, no. Good. Oh, that's good. Ja, sen så hoppar vi ur. Jag går och kontrollerar så att de har bundit honom ordentligt och kompetent. Så jag litar inte riktigt på dem. Ja, jag följer med Jane. Sen gör vi den gamla vanliga. Att de två får smyga sig fram. Vi pratar ihop oss om det. Och sen att vi avvaktar till de börjar brappa. Och då kör vi rakt på för att hanga igen. Innan vi springer iväg där ska vi funktionstesta walkie-talkie-kärnan vi hade. Bra idé. Vänta, Weiner. Sneaky, vänta. Okej. Henry försöker få igång walkie-talkierna vi plockade här då. Skynda. De skjuter iväg civilbefolkning. Får vi igång dem? Nej, det är inga batterierna är döda i dem. Okay. Ja, vi skiter där. Let's go. Ja. Go to plan. Tankar om diesel. Ja, precis. Ja. Nu igen. Är det en strid här nu så måste jag nog ta och bryta där då. Nej, i så fall vill vi inte slåss. För att det kommer ni no way att ni hinner på mindre än typ 20 minuter och sånt där som det blir innan. Det är väl rimligt. Det beror på hur stor striden är. Om vi är väldigt effektiva. Nej, ni har inte varit på Kan vi inte slå ett allmänt slag bara? Alltså jag tänker om, eller ja, nej. ett allmänt slag, att det är similar. Ett litet kulsprutenäste kan vi väl få slå en allmän roll? Det är nog mer än bara ett kulsprutenäste kan man ju hinta om. Om det är en stad de håller liksom. Å andra sidan. Vi åker i ett Sovjetfordon. Det gör vi. Ska vi köra Blazing Saddles rakt på dem? Så det kan ju överrumpla dem. Ja, skulle vi kunna göra. Vad säger ni? Är ni up for the plan? Du börjar bli rätt groggig och börjar Jag. hallucinera en del. Kexchokladen. Ja. Ja, då kör vi då. Vad är det med han där bak? Vad hände med honom? Han drack något. Han tog ju inte bara en hutt om man säger så. Nej. Han tog flaskan. Ja. Fick han trollsaften? Var det trollsaften, Drew? Nej. Det var bara hembränt. Men det är bara sånt ni haft. Det där från byn. Ja. Men alltså, med trollsaften menar vi ju det som trollgubben gav oss. Det är samma. Ja, det är samma. Det är samma. Det smakar identiskt. Ja, han verkar se någonting. Vi verkar ha något osynligt i bilen. Skitsamma, nu kör vi. This good. Han är fastbunden så det är lugnt. Ja. Det börjar, ja. Ska ni köra och vi går eller ska vi köra allihopa? Vi kom på att vi kan lika gärna köra trojanska hästen så vi kör upp till dem och så överraskar vi dem genom att avfyra mot dem när vi kommer nära. Okej. Ni kommer närmare då jag har inte förberett någon scen, det var med det också. Men ni kommer närmare en bunker. Det är en riktig bunker. Oj. Och det är lite... Ni ser de här, det han kallar för trollkors på sidan av bunkern. Det är samma kors vi hade på stenen och det. Ja, i järn, i grovhugget järn. Ja. Så, alltså hur stor bunker verkar det vara? Verkar det vara jättemånga eller? Det är en sån där pillbox. Det är inte riktigt bunker då utan en pillbox är som... Det är ett skyttevärn i betong helt enkelt. Ja, skyttevärn i betong kan man kalla det för. Ta reda på, se till att fyllot tar oss igenom. Stick upp hans huvud genom luckan och be honom prata oss förbi. Håll en pipa i nacken på honom så att han inte tvekar på att tala sanning. Eller tala för vår fördel. De följer väl er med kulsprutan när ni kör förbi. Om ni inte kör rakt
mot dem. De är ju inte på vägen med det här utan det är vid sidan av vägen. Ja, men då kör vi försiktigt förbi då utan att tveka liksom. Håller en normal hastighet. Kolonnhastighet liksom. Då poppar vi inte upp ryssen. Nej, det gör vi definitivt inte. Och så kör vi norrut mot Norberg då, liksom planen. Det är någon som... Ja, då kör ni vidare mot Norberg och kan ni köra inte in mot Fagersta egentligen. Vi svänger av upp mot Norberg. Då vill jag ha ett slag från er igen då. Från alla som vi kan använda Piotrs instruktioner för att undvika saker också. Ja. Spaning då kanske? Har vi kommit ut ur askan eller? Ja, det kommer ut ur askan nu. Precis. Så kan vi använda kikare igen då kanske? Det kan jag tillåta. Ur askan i elden. Ja, 2. Yes, och det blir lyckat drive också då. Yes. Jag ser om vi hinner uppleva någonting innan här. Synd att jag inte har korten. Det tar längre tid att dra dem digitalt än vad att dra dem på kortleken. Sätt upp en extra kamera för korten. Okej. Det var ju nästan identiskt. Jag vet inte, det är på väg också, vägsymbol. Ja, så. Jaha. Det blir en tjock dimma här. Okej, ja. Och det berättar inte alls. Det var ju inte den dimma, det var ju kopplat med den här kvinnan. Och huvudvärk. Har du huvudvärk, Jane? Nej. Vätskebrist. Alltså kanske du inte ska gnälla nu. Alltså, håller du på att gnälla över huvudvärk nu igen? Nej, men jag sa ju bara att men det kan vara en kvinnan som strövar omkring där ute. Vad det jag menar? Vi ska inte bli förväckade i förebyggande syfte då. Om jag menar att om vi kör in där kanske vi får huvudvärk. Fast om vi dricker så klarar vi oss. Men hörni, alltså... Ja, det beror på om vi har ont om varje gång vi har råkat ut för de här hallucinationerna så har vi druckit av den här spriten. Vi kanske ska hålla oss ifrån spriten istället. Jag har inte druckit någon sprit med kvinnan. När vi kom till kyrkan drack vi en hutt. Vi såg hallucinationer. När vi kom till badet tog vi oss en stänkare. Vi såg hallucinationer. Det var något mer tillfälle jag för mig vi drack och så såg vi hallucinationer. Visst var det så? Nej, kanske inte när vi var där på vägen. Ja, i alla fall, alla ska inte dricka samtidigt. Speciellt inte jag nu som kör. Och ska slå med minusmodifikation, sa du va? Ja. -2, eller? Yes, det får ni göra här i dimman. Piotr, do you have a headache? Jag klarar. Can you look out at that window? Do you see a naked woman? No, bearded man. Lesche. Hör du inte det, Jane? Han säger ju samma sak som Malte. It is Lesche. Jakashanka. Borovoj. So what's getting up in the mines? You told us there was something weird there. Yes, no, everybody disappeared. So what do you do there? What's the experiments? I fetch fuel. You must have heard something, right? No, you don't talk about. Ja, det bara fortsätter så att det kommer vara svårt här. You're all drunk and you have to speak jag resettade kortleken och fick det kortet direkt. Ja, ni slipper ju köra ner en radioaktiv krater den här gången i alla fall. Ja, det är trevligt. Ja. Det är trevligt. Tackar för detta. Men vi börjar närma oss Norberg, va? Ja. Norberg.
Vi tar väl och saktar ner innan bron där för att se till att jag och Henry kan scouta medan de vaktar fyllot. Det är svårt i dense fog. Som Det är sagt. fortfarande dense fog här uppåt Ja, också. det blev ett nytt sånt kort. Så att det... Ja, okej. Dimman följer med oss. Nej, men då om det är dense fog så kanske vi helt enkelt ska bara köra. Vad fan? Eller vad säger ni? Vågar vi? Ja, jag tror det. Ja, Men, vad säger han där bak? Har han några tips för hur vi tar oss igenom Norberg? Ja, han sa en del innan. Ja. Annat är han mest orolig för Leshin. Ja, det förstår jag. Nej, men vi kör på. Ja. Jag tror att rådet var nog att jag sa att ni inte skulle över bron till Norberg utan att ni skulle gå söder om floden där. Om man sa skulle- det så följer vi ju det och kör i skogen här istället. Du vill ha en survival också då? En överlevnad. Och så vill jag ha ett Då- nytt slag för att ni kör offroad då. Men då Jaha, slår jag var det en inte- överlevnad här då. Just det. Okej. Det är nog en ny ruta, ja. Kanske. Men då Nu slår är det jag en minus på drive både på grund av vädret och på grund av... Jag lyckas ändå. Jag hann inte säga klart. Och på grund av att det är offroad. Jag skulle sänkt ännu mer Ja, än 2. yes. Hur mycket då? 3 totalt Fordon, eller? skog minus 1, minus 3. Precis jag blir. Ja, det gick ju inte så bra. Hörrni, vem är det som har ställt ett träd här? Jag pressar. Jag väjer. Det kan Alltså- du göra, precis. Tjoho! Ja, det är de där kanske. Ja, det vet jag bara. Är det jag? Fordon, ja. Där. Ja. Yes! Ja, ni lyckas. Vad duktiga ni är. Fast jag tror att jag smäller Du var upp... nära att gira in i någon stubbe. Ja, eller något. jag Men tror att är det rätt minus Ja. på... Är det minus på Fordonet tar skada. överlevnad också eller? Ja, det måste vara för samma sak där, precis. Hjälper kikaren någonting? Nej. Jo, ja, nej, inte det här. Systemet tillåter, men jag tycker inte när man inte ser så långt så kan man inte nytta av kika. En där. Det gick ju bra ändå. Skulle du ha en överlevnad också eller? Ja, så det kom in i rätt ruta. Är det minus där också eller? Ja, Minus 3 också? yes. Det gick ju inte. Slå en T6. Så, Ja, det lyckas ändå. men jag ska ha en... Det är stress. Precis. Du kommer in i rätt ruta och du märker att det är en mindre by. Samhälle som ni höll på att köra in i. Innan ni kör in i samhället. Fråga Fyllot om han vet vilka som håller till här. Götner, this Ja. village outside of Norberg, south of Norberg. Who's living here? Let me see. Yes, look. Är det svenskar eller ryssar? Jag tittar ut. Ja, det är en... See a naked woman. Det verkar vara en Jag är bearded jordbrukssamhälle med lite få byggnader och någon lada. Jag hörde inte vad du sa. Vad var det samhälle? Jordbrukssamhälle med få bonadsbyggnader och någon lada. Vad säger ni? Klockan är rätt mycket, va? Det börjar dra upp sig nu. Ska vi ta och söka övernattningstillstånd här? Kan vi göra. Vi har ju choklad att byta med. Det borde vara bra valuta på det här stället. Det är säkert. Bara tänka på att det är mycket ryssar i området. Ja, men Sneaky, du är ju bra på ryska med. Ifall det är så att de har civila här så lär de ju kunna... Eller om de har infiltrerat det här stället så lär de ju kunna ryska. Så gå dit och prata ryska med dem och se ifall de verkar vara fiender eller om de är svenskar. Är de svenskar så kanske det går att få skydd av dem. Är du med? Okej, fine. Ta med lite choklad och muta det fram. Jane, det innebär att du följer med. Okej.
Du är banken. Jag är banken. Check. Går Jag du plockar på mig runt det. med chokladryggsäcken hela tiden nu eller? Jag har choklad, ja. I won't let him go. Ja, då rundar av här. I alla fall måste ha någon bra punkt och köra en cliffhanger så kan ni... Ja, ska jag gå och natta lite barn? Trevligt att spela lite. Det var roligt att ha dig med. Ja, det var jättekul. Du blir alltså avsläppt och drar eller? Sen? Han ska hämta sina barn. Ja. Han ska hämta sina just det. barn. Ja. Piotr ska vandra hem Piotr till sina barn. Nikolajevic ska hämta sina barn i Norberg. Ja, sista han sa till Ivan var nej, ta i med axeln. Så kom ni och sköt honom. Ja, men du slapp ju honom med i alla fall. Ha det fint folk. Ni Trevligt att slapp. se er. Hej. Kul att se. Nej men vi kom en liten bit idag hörni. Ja. Det var väl bra jobbat av oss. Jag kan ta en runda av för Ja, precis. det känns lite mer off allting där. Tack för att ni har tittat.